Walla inte. Jag är så snygg! Det säger det högt. Det var det jag gjorde. Kolla här så han bäst på. Nu ska jag ringa sina maffiakontakter. Ey. Alltså vi ska ju förorten. Vi sen så i förorten, snälla. Han ser ut som en riktig så här man. Han kommer till mig och börjar hota, snälla. Hotar du mig? Ja, jag hotar dig. Eller hur? Nu är det mamma. Du skulle sagt av till mig. Alltså att han snabbade. Va? Snälla, man vet aldrig vad alltså, främlingar gör, förstår du? Förutom den där gubben som du snackade med idag. Liksom, han kunde liksom ge mig en box då jag flyger. Liksom han, ja man vet aldrig. Snälla vad ful man kan vara. Jag älskar när du skäller ut folk träffar. Det känns, visst ägde jag han. Riktigt jävla hårt. Han så kallar det Michelin-gubben. Va? Ge dig.